Då failar en smoke. Jag smokar upp kort. Jag backar. Avp är död. Jag backar då. Jag tror jag. Men man ska inte stå. Det är en till banan. Han avp. De är målet av att trilla då. Nej, jag håller den. Jag håller. Bra, men wow. Fint håll. 4K. Is endless.